Vi har ju nu en lite speciell situation här utanför Jokkmokk, uppe vid Björkholmberget mellan Randjaur och Björkholmen. Och vi har ju haft de här Rainbow Family-medlemmarna då, som har varit hos oss eller på våra marker i lite drygt 3 veckor nu, skulle jag väl tippa, från de första anlända. Så som vi har hanterat det är ju helt enkelt här, när de har valt att inte avlägsna sig, det är ju att gå vidare med det hela. Så jag har ju lämnat in då en ansökan om handräckning till kronofogden. Så den processen kommer ju att ha sin gång. Och en viktig del i det hela, det är ju att visa på att den här typen av agerande inte är acceptabelt. Man har inte möjlighet att genom allemansrätten ta sig såna här friheter. Så det är ju en viktig markering. Sen så är ju nästa del då, det handlar ju om att om det finns någon som är ansvarig. Så det återstår ju att se huruvida polisen kan lokalisera något sådant. Vi har ju ett antal insatser som polisen har behövt att göra, bland annat då i samband med att vi var ute och rekognoserade för att skapa oss en bild utav läget där uppe i Kallak. Så när vi återvände till Jokkmokk med helikoptern, så kom ju polisen med sin helikopter. Och efter att ha pratat med polistjänsteman där som var på väg ut, så skulle de ju också göra då en rekognoseringsvända då för att planera och bedöma hur stor förberedelse man behövde göra då inför den manifestation som de här hade planerat, eller som man hade hört att de här hade planerat då, inne i centrala Jokkmokk senare under dagen. Huruvida samhället ska stå för de här kostnaderna, det känner jag väl att det kan man ju definitivt diskutera. Om jag har förstått situationen rätt, så hade man inte sökt tillstånd för den aktiviteten då inne i parken heller. Givetvis är det ju ett stort diskussionsämne på byn. Det här är ju många människor, nya människor. Positiva aspekter i själva ur ett besöksperspektiv är ju givetvis att människor handlar och så här. Men de delarna är ju av underordnad betydelse i det här fallet. Utan nu är det ju den principiella frågan vad gäller kopplingen mot allemansrätten som är det viktiga. Svensk lag ska gälla alla. Alla ska behandlas lika. Och det är ju det som vi har tagit hänsyn till då, eller definitivt väckt in här när vi har beslutat oss för att anmäla och gå vidare med det här.